Jag blev fångad i ett mörker, jag såg inget ljus, fast allt runt omkring stod i brand. Lågornas sken fanns mitt hopp och min tro, som virvlade bort och försvann. Så ge mig min styrka, ge mig kraft att försvara mitt land. Ge mig en väg att gå, jag ser yxan i krigarens hand. Vill ni att jag vänder om och slåss för den jag är? Aldrig sviker jag mitt land när vindarna viskar mitt namn. Mitt namn. Och regnet som följde fick dölja min sorg och släcka min brinnande törst. Jag flydde till bergen när gryningen kom, och plötsligt jag hörde en röst. Vindarna viskar, jag hör hur de kallar mitt namn. Jag har en väg att gå, jag ser yxan i krigarens hand. Vill ni att jag vänder om och slåss för den jag är? Aldrig sviker jag mitt land när vindarna viskar mitt namn. Mitt namn. Ge mig min styrka, ge mig kraft att försvara mitt land. Ge mig en väg att gå, jag ser yxan i krigarens hand. Vill ni att jag vänder om och slåss för den jag är? Aldrig sviker jag mitt land när vindarna viskar mitt namn. Vindarna viskar mitt namn. Så där ska vi se. Bort med den. Piu, piu. Funkar. Då fortsätter vi. Piu, piu, piu. Det här är jag med saxen. Jävla vackert. Continue. Nu hade vi... Det sista vi gjorde var att vi fick en quest. Vi skulle till postkontoret hämta här kockens post. Jag spelade lite innan och grindade lite, så att jag har levlat lite grann. Tjenare! God morgon! God morgon, god morgon. You find postbox 441? Open it. Tjena spyware med. You open the box and a torrent of junk mail falls out to reveal a knife just sitting loose in the box. You pick it up. Ja, så illa är det faktiskt inte. Okay. Even though you're holding it, you're still pretty sure there's no such thing as a sauté knife. Anyway, it's too thin to use as a weapon, so it's not even worth stealing. Glad påsk, trevlig jul och allt det där. Silly walkar vi till köket. Hoppas ni haft en bra dag då, även om ni har... Eller om ni har sovit mycket, eller jag vet inte. Jag vet inte vad ni har för dygnsrytm just nu. Have you got my knife? Yeah, excellent. This will work a lot better than the hammer I was using. Yup. Okay, I only need one more favor from you, but it's the most important. I used to have this recipe for a secret jerk sauce, but my jerk friend Dave J stole it from me, and then he died and took the secret to its grave. Literally, I mean, he was buried with it. You want me to dig up his grave? He's dead, he won't mind.
faktiskt varit vakna sedan 14. Men ni åt nyss det första målet mat. Okej. Så frukost. Alltså. Gå till kyrkogården igen då. Jag hittade den här innan när jag höll på att grinda. Jag slog jag lite skelett innan som min kompanjon levlar upp 2 gånger. Glint of light when you close your eyes with the sun reflecting off the lens of a discard pair of binoculars. Whoa. These will come in handy. They will also come in pairs because otherwise they wouldn't be binoculars. De kunde man använda för att hitta ett ställe på kartan. Det fortsätter hända skit. Nej, varför då? Min telefon kaputta. Den är 1 år och 1 vecka gammal. Det borde den ju inte kaputta. Pow. Dig up the grave. Dig up the grave and pry open the coffin. Instead of a corpse, it contains a garbage bag. Strange. You reach into the garbage bag and are surprised to find it full of pudding? No, it's not just pudding. It's pudding and motor oil. Who would do this? You finally manage to reach all the way to the bottom of the bag and retrieve a sodden lump from the bottom. You unglobe the wand and try it off. Then wash your arm in a nearby ditch. This better be worth it. Just combine these ingredients in a small pot, stir, and abracadabra, rapapapapow. Har du någon garanti kvar på telefonen som den inte var så gammal? Eller något sånt? Wow. Off to one of the side of the trails you see a covered wagon and a small family of settlers. Ja, men det har vi redan gjort. Help them to ride. Yep. Den gick väl ut? Ja, antagligen. Det brukar vara så. Got that recipe. The one my jerk friend Dave J took to his grave. Thanks a million, buddy. Now my slop will be world famous. Give us vi fick en hatt. Plus 3 muskler. Vad var det hatten vi hade nu gjorde då? Jag får trycka på alla knappar som inte är rätt knappar. 2 muskler. Ja, men då är den här bättre, fast vi behöver en. Fast han är ju inte bättre än nu. Vi måste ha en sån här enchantment på den först. Tjenare Mattsson, välkommen in. Hur är läget? Nu ser jag kartan. Sticker vi till det här nya stället jag hittade. You discover what is either an open grave or a very deep and rectangular pothole. Jump in. Well, if it's a pothole, it must have been here for a long time because you found the remains of an antique traffic accident. An old wedding ring. Okay. Gold skull? Nice. Ska jag höra med Telia imorgon? Kanske kan vara lite snälla. Det lär väl vilja ha in den oavsett om vi får betala för reparationen eller inte. Hur stark jag är. Lira, wow. Kör du classic eller kör du retail? Här är det bra. Nido. Källaren. Classic. Retail la jag ner för länge sedan. Ja, jag gjorde tvärtom. Jag började med att spela Classic. Tyckte det sög hårt. Så jag började spela Retail igen. Jag hade ju ändå köpt 3 månaders speltid så jag kunde få ut lite nytta av den. Alltså Classic var inte kul. Det var oj. Still some food on the shelf. Jellied escargot. Tjenare riksost. Probably the best ost in the world. Jag säger det jag säger, Mattsson. De lyckades inte. De lyckades få mig att betala 3 månaders speltid gjorde de med att släppa Classic. Men vilket level är du på? Det kanske blir roligare sen. Jag kom till level 21 på en gubbe. Sen levlade jag 1 till 10. Sen levlade jag 1 till 9. Och sen gav jag upp. Det var This is a kind of garden variety garden snails, preserved and suspended in a jet latinous ooze.
Cow-shaped stains. Vi kan gömma den, tack. Jag har fortfarande inte safe cracking. Vänta lite nu. Det kanske din andra karaktär hade de du valde en av de andra. Mary Stearns. This flower is smoking. Smoking chrysanthemum. Goes on your lap of spell damage. Okay. Gwendolyn Stearns. Jethro Stearns. Those who dug up his environment. Search them. Charred locket. You should call it a locket on the amount of how it was lucky to escape that fire. Between the smoke and the noise, you're guessing that the contents of this outhouse are more dangerous than the average outhouse content. Open the door. Usch. Smaken är som baken, indeed. Bra. Toilet pistol deals stench damage instead of physical. This pistol is pretty comprehensively toileted up. Okej. Är han bra då? Poison damage är nice tror jag. 67. Prova. Det kan vara bra om man möter en boss och har lite poison damage och de får en dot som tickar. Still some beans. Blackened beans. En buff. Många buffar. Pick. Stock certificate. Thunderbird to 11 shares of Simon and Company Book Company, a company based in Boston. Just sell it. Okay. Why buff. Why buff. All of the books on the shelves are burnt, but you notice something strange about the back of the shelf. Alltså man måste ha 4 moxie för att kunna undersöka dem. Your deft fingers find a hidden catch, and the back panel of the shelf slides away to reveal a secret compartment. There's a book inside. Mary Stearns' diary. The toy box contains a single object, a creepy burnt porcelain doll. Talk to it. Det här kan inte sluta bra. I want to play. It's the work of a moment to fix the doll's voice box. Okay, right. Pull the string. The doll's eye rolls back into its head and its mouth begins to move. Hi, I'm Grace. What's your name? Björn. Hi, Björn. You're nice. Do you want to play with me? Yes. Hooray! Mary used to play with me, but we didn't get to finish our tea party before she went away. Will you help me finish? Just. The game is almost over. Mary did such a good job. Go downstairs and get my cup. Do you know the magic word to make the mean cow let you into the secret room? What? Peanut butter? Är det ett lösenord? You shudder as you realize that talking dolls haven't been invented yet. Läsa dagboken. Klart vi ska. The first page says, in a little girl's handwriting, this is the diary of Mary Stearns. The I in diary are crossed out and IA written above them. The diary starts out as typical kid stuff. You flip ahead until you notice the writing getting shakier. Found a dolly under a cactus out back, and she told me her name was Grace. Mama and Papa don't believe me that she talks. They say I got big imagination. Grace says the cows are gonna get us, but Papa say we'll be okay, because there weren't never a cow ranch. Grace says he's wrong, but Papa won't believe me. Grace says she can keep the cows away, but I have to play tea party with her. I don't like this kind of tea party, but Grace says it's important to keep the cows away. Mama was sad that they couldn't find Effie. Papa said she's been gone so long that they should put a cross up, but Mama won't let him because she thinks she'll come back. Papa said she's only 11, how far could she have gone? And Mama started crying again. Don't want to play tea party anymore, but Grace says I have to. Papa was out 2 days looking for Joey, but of course he didn't find him. Mama cries so much. I tried to tell him and Effie are helping keep the cows away, but
She don't understand. I told Grace I'm not playing Tea Party again, but she says I gotta, and if I don't, Chaos will eat all three of us. She said either I get Mama or Papa to play, or else I gotta play by myself. Oh boy. Whisper. Peanut butter. Ooh. Altarrummet. Det kan ju inte sluta bra någonstans. Wow. Atop the sinister looking altar sits a copper goblet filled with what appears to be blood. Destroy the goblet. You don't know what this is, but you know it's abominable. You grab the goblet and smash it against the altar. Everywhere the blood lands, cracks appears. The altar groans as it crumbles into ruin. Ooh, beef up. Nice. En bra skill. Okay. Man hittar ingen mugg. Ja, okej. Kanske i kassaskåpet, något som jag inte kan öppna. Pile of loose boards. Det har vi sett lite överallt. Grace's eyes glows red. She must know what you did. You'll live to regret this. Her mouth snaps shut and her eyelids close. Då var vi nog färdiga här då. Eller den lådan loot kanske. Ja, kanske. Rep. Soap. Skulle ha haft inledningen ju. Dr. Sweckleton's Pure Castle Soap. Where this come from, they call it thope. If you need to tie something to something else and you don't think string or twine or cord or jute is up to the task, you'll need some of this. Okay. Kartan. Var har vi inte varit någonstans? Här uppe har vi inte varit. Mission. Old mission. See an old man struggling to get a rope untied from a fence post. Using your advanced powers of observation and your intimate knowledge of the topological sciences, you make quick work of the knot and send the old feller on his way. Too late, you notice that the other end of the rope was tied to the man's leg, and that there is a sign nailed to the fence post reading, "Incorrigible thief, do not untie." Well, okay. Skulle läsa skylten först. I'm a lesser nunna. You're not a priest, you shouldn't mess with any of this stuff. Pew! Sorry, the catacombs are off limits, but I always wanted to see them. Not without permission. Då får vi väl... It's an empty relic case with a spot for a skull. Fingerbone. Pelvis. Oh my goodness, oh my goodness. What's wrong, sister? They came back. They just came back and took them. I couldn't stop them. Oh, slow down. Okay, what happened? Our holy relics. The saint just stormed up out of the catacombs and took them back. I don't know what to do. I thought maybe they'd fire me if I tried to stop them. The coroner will be here in a minute. What am I going to do? I'm Sister Mary. Our mission is to protect the 3 sacred relics from the relic keeper, and my specific job to look after them. They just came to life somehow. They came up out of the catacombs all skeletal and ghastly looking. I mean, it's probably blasphemy to say that, but I nearly fainted. Yes, took back relics. Actually, he's months overdue, so probably not at all urgent, but still. Thank you, thank you. Wait a second. Are we going to have to fight them to get the relics back? Because that's probably blasphemous too. I mean, probably. But if black magic brought them back to life, that's like super blasphemous, right? So it evens out. Oh dear, the cardinal's going to want to have a very long talk about this. Do what you must. Okay. Mission accomplished.
Submission catacombs. Submission. Den är tom. The precariously balanced pyramid of skulls. Kick it over. Are you sure? There's a lot of them and they're really mad. Maybe angering all of them but won't kick them. Jesus Christ. Svårt kan det vara. Här kommer jag få ångra, eller hur? Give me beefcake. Shoot. Nu gör hon 13 skador istället för 7. 0, 0, 0, 0. Okej. Bra jobbat, grabbar. Skjut. Ska försöka inte prata så mycket som jag gjorde förra gången, för jag är fortfarande trött i halsen. Och hugg. Bra. Victory. Even 5 heads aren't better than this one. Mysticality. Spell damage. Ja, det var ju inte svårt. The skull has a gold tooth. Take it. The skull is twitching in an unnerving fashion. Though I guess there's no way it could be twitching that wouldn't be unnerving. Stop it. Stop it. Stop. Hur går det, Mattsson? Har du levlat upp? Guldtand till. This skull is seen in a weird angle. Look under it. Souvenir spoon. Heck yes. 3 moxie offhand. Vad har jag min offhand nu? Pistolen? Nej. Vad var det? Chart locket. Nej. Varför gör jag så här? Gear. Den var det. Melee attack damage. Moxie. Då vill jag ju hellre ha den andra, eftersom jag slår mycket mer melee än vad jag skjuter. Det var den här broschen vi skulle kolla med. Där. Examine. The lock on this locket reminds you why they call it a locket. Picture of Mary Stearns. Faded daguerreotype of a little girl. And Mary's written on the back. Säkert börjar ha till någonting. This guy is whispering at you. That doesn't seem right. Sounds like gibberish. Very creepy gibberish. It's an empty alcove. There's a little serial number written below. Hey, this is where that skull you found goes. Put it back. Nice. 10 XP. Oh. Cemented together. Pick it apart. Creepy whispering stone. Okay. Mer högljutt än de andra stenarna man hittat. Bone jiggling and ratting in an agitated way. What the hell? A skeleton with 2 skulls. Beefcake. Kanske jag kan visa nästa gång vad hennes bonesaw gör. Hon verkar få experience när man slåss mot skelett. This way to Pasillo del Santo. These skulls are decorative. Level 2. It's a black. Here lies Saint Beefus. After he died, his body kept trying to rise to heaven, but it was so heavy it just kind of flopped around a bunch. They had to inter him in a big stone sarcophagus to put a stop to it. Gross. Jeez, they really knew how to build heavy stone sarcophaguses back in the days. The grunt and strain and forced the heavy stone sarcophagus lid open. There's a skeleton inside. Holy crap, his bones are huge. Fortunately, he appears to be asleep. Wake him up.
Han var stor. Helvete. Men vi kör beefcake och sen slår vi ihjäl honom bara. Jag får bara skjuta honom. Stench. Här, så ser jag en bone saw. Will instantly destroy a skeleton. Funkar det på bossen? Alice saws the Saint Beefus to pieces. Det är någon sorts insta-kill för skelett. Jag antar att om man har en bone saw så har man Beefus finger was so big that he had more bone in his little finger than most people have in their entire arm. Thigh. Saint Beefus' legs were so big he had to sit in 2 chairs at a time. Var det ett vapen? +2. Nej. Jo, det var det fan. 9 till 11. 9, men den är ju bättre. Den ger ju plus i stats också. Coolt. Nice. The remains of some kind of dark ritual. This stuff looks like it was abandoned weeks ago. Here lies Santa Cortada. She was drawn and quartered by heretics, and then the quarter that had her head on it was beheaded. The dismemberment was so effective that nobody was able to get her body to stay together, even after she was just bones. Okay, ser det. The saint appears to be resting in pieces. Den har vi aldrig hört förut. Okay, I'm pretty sure you got the bones assembled correctly. Fight them. Level 29. Nice. Vad spelar du? Vilken är din favoritklass? Lugnt och fint, ja. No, but the very last minute the bones flies apart again. Seems like all you accomplished was making them angry. Warlock. Nice. Okej. Vilket liv har han? 39. Vi kör beefcake så kan vi slå ihjäl en av dem eller vad? Mage för jag kör warrior hela vägen. Den kan vi slå ihjäl. Mage. Ja, för sig, i retail förr så har jag ju spelat alla klasser, men vad kan jag såga sönder ett ben här då? Saws the Santa Cortadas right leg bone to pieces. Wow, puffs. Blixtrar. WW, whirlwind. Vad är det här då? Ribcage. Pelvis. 44, den slår vi också ihjäl på här. Bra. Hej då pelvis. Sågar vi nästa. Går med Jaha. Jag förstår. Du glömde klicka på spelet innan du försökte börja gå. Slår vi ihjäl den. Jopp. Såga. Vi ser vad det är. Oj, nu blir det tyst. Bonesaw is ready. Ser ut som wrestling. Aldrig sett en wrestlingmatch i hela mitt liv. Många säger att det är kul. Jag vet fan. Jag har inte sett något. Dubbla skärmar i livet, Mattsson. Det måste man ha. Tycker jag. Now can't Santa Cortadas in pieces so small they can't do any harm. The ring. Mysticality and speed. Jag tycker bättre om de andra statsen nu. Jag ska säga sista då. Here lies Saint Pope. He was excommunicated for impersonating a pope, but there was some kind of bureaucratic issue, so they weren't able to unbeatify him. Vilket ord. Wow. I'm a pope. Seriously, you guys?
Saint Pope stands beatifically behind the dais. He just keeps doing his Pope gestures, ignoring you. How can someone look so smug without even having a face? The longer you watch him, the more it gets on your nerves. Förolämpa honom. You unleash a torrent of insults that would make a sailor blush. And a sailor's mother ashamed of a sailor. Saint Pope's eyes narrow. Looks like you finally managed to make him mad enough to fight you. Fight him then. Wow, vilket ljud. Vi kör beefcake. Det måste vara den bästa skillen i hela spelet. Jag vill se. Vad blir det här? 47... 150. Då slår vi ihjäl honom på en gång då. Kolla Dello Wrestling. Det där är från första Spider-Man-filmen. Vänta lite nu. Den här filmen sög. Det är kanske därför jag inte kommer ihåg den. Alla de 3 filmerna sög. Kanske därför jag inte kommer ihåg någon av dem. Spider-Man 2 var nog bland det sämsta jag sett i hela mitt liv, tror jag. Tjena Hams! Du kommer i tid till CTS kritisera Spider-Man-filmer. Välkommen! Men det var ju bara för att de fuckade upp Dr. Octopus så jävla hårt alltså. You put an end to Saint Pope's heresy once and for all. The Pope's pelvis. It's never been used. Oh my god. The fake Pope hat, okay. Tänkte ju säga att den andra filmen var sebar. Ja, okej. Ja, det får du tycka, självklart. Problemet var väl att min absoluta favoritkaraktär i Spider-Man-universumet är Dr. Octopus. Eller Doc Ock, eller Odd Octavius, eller vad du nu vill kalla honom. Och alltså, han är inte gjord rättvisa i den filmen någonstans. Så dålig karaktären är beskriven och så förutsägbar han är. Och nej, fy fan. Men om man inte har den kopplingen till Dr. Octopus så kanske filmen är bättre. Det vet jag inte. De gjorde ju om honom rätt mycket för någon filmiska. Kanske var det som var problemet då. De kanske skulle ge fan att göra om honom så mycket. Jag har spelat lite Spider-Man till PS4. Har inte kommit någonstans än. Jag har en plan för framtiden om det här med att sonen är hos sin mamma varannan vecka och här varannan vecka. Jag kanske kan streama mer från konsolerna den veckan han inte är här, så jag kan koppla om alltihop och ha det omkopplat i en vecka. För det blir jobbigt annars om man ska koppla om det varenda kväll och sen koppla om det igen när vi kommer hem från jobbet och så vidare och så vidare. Så det kanske blir lite Spider-Man i framtiden någon gång. Jag ska spela. Thank you for trying to recover our relics. Please be careful. So an empty coffin? Oh, don't worry about that. We're just storing that for an escape artist. I was taking his act out on the road, but he needed to lighten his luggage, so he gave us a generous donation in exchange for storing it. Det bästa Otto och bästa Peter ever. Får jag ta tag i den då? Return the fingerbone. Return the pelvis. Return the skull. Vad hittar Hams på idag då förresten? Det har jag glömt fråga. Hoppas du har haft en bra dag också. You covered all of the relics. Oh, praise be thank you. I must reward you for your efforts though. We don't have much, but you find these pants handy. Kneeling pants. The knees of these pants have been reinforced with leather patches, which is handy for both praying and brawling. Plus 3 muskler. Vad har de jag har nu då? Max HP och armor. Vilar och pysslar med allt möjligt. Låter kanon. Old Millenary. You see a sign labeled "This way to the Lazy A Dude Ranch." Son? Later, dude. Hey, dude. Hats?
Yeah, we're getting near Fort All Dead. I've heard there's serious necromantic activity there. We should take a look. Just what it sounds like. Old armor fort where the soldiers died. Did they name it Fort All Dead before all died? No. Originally it was called Fort Just Fine. Men nu vill jag liksom utforska här då. Au. Bannade kaktusar. Tjenare mingert. Läget. Här är det bra. You walk into the millenary. Jag vet fortfarande inte vad det är för någon. And find 5 bandits lounging around on a big piles of half-made hats. It's the law, skedaddle. The bandits scatter like cockroaches, each shutting themselves behind a different door. Guess you have to wrangle them individually. Fine. Hatchroom 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Brims. This was apparently the demo model from a player piano showroom. It only got 3 songs in it. They're all children's versions of traditional songs that are in the recently invented public domain. And they're all set up to play just the first few seconds of a loop. People who worked here must have hated it. The yellow rose of public domain. Okay, allt bra här med. Nice. These hats look like they're more comfortable to sit on than to wear. You changed the song on the piano. Is that whistling you hear? Det låser upp dörren såklart. The remaining bandits will corner you if you go in here now. Better take care of them first. Måste försöka göra något. Jag har ont i huvudet efter all den här paniken. Jag fixar med banken och backup-telefon så det är lite lugnare. Okej. Jag vet inte riktigt vad du brukar göra för att slappna av. So many brims. Ja, men det måste vara här. Han är skurken antagligen. Jupp. Vill inte riktigt börja spela Cat Quest 2 men jag ska kolla på stream. Svårt att spela nya spel men jag ska glue stream. Har du något så här spel som du behöver grinda lite i? Något då? Bygga lite Sims, ja precis. You don't know much about hat making, but you know this doesn't make any sense. Det var någon hatt som rörde på sig, va? Det var du. Yeah. 2 banditer. Tar vi rum nummer 3. Den hatten är annorlunda. Måste vara den. Given the quality of the one-liners around here, you don't need multiple. Sims, det är ett bra spel att slappna av till. Det är ett spel du gillar också, så att det måste ju vara ännu bättre då. Okej. Ser alla hattar likadana ut i formen. Någon som snarkar. Där kom sätta han. Kan det vara där? Yes. Coolt. En del. Okej, kommer musik där bortifrån. Är det för uppenbart? Vi testar. Vad skulle kunna hända? Det är Cotton Eye Joe som spelas på pianot i bakgrunden. Ingen aning faktiskt. Vi vill nog se vad låten heter. Ja, det är det fan nu. Det har du rätt i. Det är Cotton Eye Joe. Med Rednecks. Eller om någon annan gjorde låten först, det vet jag inte, men you found all 5, deal with them. We turned them in såklart. Where'd you find them? That old millenary? Ja, man måste googla det jävla ordet, jag blir förbannad. Millenary.
Okay. A woman's apparel for the head. The business or work of a milliner. Vad är det då? A person who designs, makes, trims and sells women hats. Okej, så det var en kvinnlig hattfabrik liksom. App Store rapporterar 48 uppdateringar. Please. Som varje gång jag startar Steam då så ska det uppdateras 1000 meat. Nice. You know, bandits would be a lot harder to find if they didn't keep picking such thematic hideouts for some reasons. Nu sitter de i finkan. Allihopa. Nu ser vi, då har vi fyllt 2 celler. Då har vi 3 kvar om den här spökcellen räknas. The Gherkin Brothers. For kidnapping, bringing kidnapping victims, and attempted sale of human flesh for consumption. Last seen headed for the old abandoned pickle factory. Can't let these dastardly criminals escape justice, it wouldn't be kosher. Yes. Nice. Stick väl dit på en gång. Vart det nu är någonstans. Oj, det var långt bort. Vi kan börja med... Vi tar dem i ordning. Vi går nerifrån och upp så jag inte blir förvirrad. A burly grizzled man in leather. Wow, everything is busy peeling the skin of a no longer recognizable animal. He looks at you and growls, brandishing his skinning knife as if to say, "Bother me and you'll be next. Bother me and you'll be next." Yeah, I got that. Kan visa honom min kniv? That's not a knife. Okay. Don't be stupid, they're both knives. So you're a skinner too, eh? Well, not professionally or anything, it's a hobby, I guess. Alright, come on here and watch close. I'll show you a couple of tricks. Okay? You don't really understand the tricks, but they result in you getting some free skins, so you're happy. Ooh, electric snake skin. Spell damage. This horrible cow skin still has some demonic sigils branded on it. You think the cows would have lost interest in branding once they were no longer domesticated. Maybe it's like an ironic thing. Är det några viktiga uppdateringar? Annars kan vi bara skita i det. Eller bara avinstallera apparna. A bar, real jail, non-fake horse sales, genuine TNT and sandwiches, town hall for an actual town. Vad är det här? You duck into the outhouse and plan your next move. While you're pondering, you notice something weird. This outhouse has a back door. Backside, okej. Det är på en bluff. Häftig load. Till BankID, Twitch och sånt. Jag kommer radera en hel del för vi ska inte behöva dras med den här telefonen jättelänge. Nej. This doesn't seem safe at all. Varför kan jag inte spränga den då? Bannade tråkmånsar. The bandit looks distraught. What's the matter, buddy? I lost my belt buckle. Did you look near the bar? Good idea, look there. Ah. Nu ska vi se här. Vilket hus var dynamiten bakom? Vi ska säkert samla alla banditerna där och sen spränga skiten. Hus nummer 2. Vad blir det? Måste vi kolla. Hus nummer 2. Det blir... där. Då får du gå och ställa dig där. Nej. En idiot. Okej. Okay. And you look near the sandwich shop. Great. Vad är det med dig då?
Du kan... Ja, men nu är de två där. Ja, nu är de... Nej! Hur är du ditt miffo? Så 5 och så lite närmare dörren så han går dit. Och så bort från den dörren. Så, nu kanske vi kan spränga tunnan där. TNT and sandwiches. Låter som Gösta kött och video. Men, aha. This is the back of the jail. Turns out it's just flat plywood like a theatrical set. The ropes that are holding this thing up doesn't look very strong. You could knock it over pretty easy. Aha, de måste stå framför jail istället då. Okej. Okay. Jag tänkte fel. Kanske. Tjena du sir! Hur är läget? Gå till jail. Där kommer han och arg. Kanon. Och du springer hela vägen tillbaka dit. Gör inget. Så. Nu ska vi tillbaka till baksidan och lossa repet kanske. Bara fint. Nice. Sånt tycker vi om. Cut the ropes. Crash, the fake building falls over on the real bandits. Nice. Vad som är med dynamiten nu? The gang is knocked out. You can arrest them. Take him to jail. Say, that's the Potemkin gang. How'd you get him? Push the jail over on him? 1000 spänn till. Snart gått upp ett level också. Det var de, ja. Vi kommer hämta dem här då, så har vi gjort alla vad heter det? Skurkgäng. A shot rings out and something buzzes past your ear. You quickly dive behind a rock just in case these two things are connected and not just, say, someone hunting nearby and also there's a bee. Peering carefully around your rock, you eventually spot movement in the underbrush. It's a hunter with an old-fashioned matchlock rifle and a cloak which leaves stuck to it, which is less effective as camouflage than its sound because all the trees around here are pine trees. You also notice that he's been out here a long time, which can infer from the way he's literally a skeleton. Intimidation. Prova det då. Okay. Hey, you suck! That was an easy shot and you blew it. I bet you couldn't shoot the ground on purpose. That's how bad a shot you are. What are you hunting anyway? Are you hunting the air somewhat onto the left of me? Because that's all you hit. I don't think you can eat that. That patch of random air does not have much nutritional content. Is that why you're a skeleton? Because you're terrible at hunting? So terrible that you never successfully shoot anything and you starve to death? Oh, that's pretty sad and depressing actually. Hello? Peek back over your rock and look around, but you don't see the skeleton. Looks like it gave up on you. De har uppdaterat UI:t på Twitch, ja. Jag tycker det ser mycket bättre ut. Allting känns mycket krispigare och lättläst. Och så gillar jag har ju dark, vad heter det? Dark mode, night mode, night whatever.
Det ser ju riktigt bra ut nu. Innan var det så här pissgrått. Nu är det svart. Varför var det inte svart från början? Svart är ju mycket bättre. Men. Pickle Factory. Pickles, det är så här gurkor och sånt va? Greta Vlass. She was very, very terrible. There's a patch of pepperoni. Jag kan inte plocka den här. Emily 9. Ciao. Closed. Feel a sudden electrical jolt as your hand touched the doorknob. Oh no, you're late for your shift. Mrs. Vlass is gonna be so mad. She might literally bite your head off. Okay, well, not literally. Literally. Probably. Sooner or later I will pass the tests. that was a good one. I gotta keep remembering that one. Spyware totalt motsatt åsikt, okej? Okay? Fair enough. Vit text på svart huvudvärk, okej? Okay? För mig är det tvärtom. Svart text på vit är värre för mig. Så det är väl bra då kanske. Då har du inte night mode på då antar jag, eller kan man lösa det på något annat sätt? Ljusgrå text på mörkgrått. Yay! You clock in. Ja, and hurriedly put on your bright green coveralls. Miss Vlass, as predicted, is fierce. Miss Vlass är död. Hennes grav var precis utanför. Late again? You better stop taking this job for granted. You think you're gonna find a place with a nice dormitory and a reasonably priced company store like ours somewhere else? With your skills? You're doing 3 shifts today, Buster. Get to work. You're on pickle hopper duty. Pickle hopper duty runs you ragged like always. Keeping the hoppers filled to keep a constant flow down the chutes means you're constantly at near sprint because you have to manage the cuke chunks. Keep the levels equal. If you get uneven pickle levels, Miss Vlass knows. Nobody knows how she knows, but she knows. Whack from a cane is the minimum you'll get. At the end of the first 6-hour shift, you get a brief break. You cram a stale cheese sandwich into your mouth while Miss Vlass glares at her pocket watch, counting down 3 minutes to the second. Breaks over a second shift. Man ser inte följarenummer. Nej. Det gör man kanske inte, nej. Oh. Eller ja, på min dashboard ser jag det, men man kanske inte ser det på själva när man tittar på någon stream då. Ja, så ser jag. Managing the salt tank is as strenuous as a pickle hoppers, but it's still a never-ending tension. The brine concentration has to be constantly monitored and kept at a very specific measurement, which means constant adjustments. Meanwhile, you can feel yourself desiccating from the haze of salt dust that fills the room. If anything in this place kills you, it's probably gonna be salt tank duty. White lungs is nasty business. Cough on your own time and get that salinity back to normal. It's supposed to be 976 parts per thousand. How hard is that to remember? 976, idiot! Så jag får det där grå istället för svartvitt. Alla dark mode ska över till kolsvart nu, och det gör att jag har behövt byta bort flera av dem trots att jag klart föredrar mörka lägen över ljusa, med svart text på vitt är lättare än kolsvarta bakgrunder. Okej? Okay? Det är bra att det inte syns. Folk följer folk bara för att jag har för många följare. Det tycker jag också. Jag förstår inte riktigt varför den som tittar på en stream måste se hur många följare streamern har. Jag vet inte. Det finns kanske folk som tänder på sånt, men jag tycker bättre om att titta på folk som är bra att titta på liksom. Det står inte upp i fältet med followers, men om jag trycker på followers här på din sida så ploppar det upp. Aha, okej, de har bara gömt det lite då. Jag har inte hunnit titta. Jag tittade lite på Hero innan, men jag hann inte utforska allt det nya de hade gjort. You get another 180-second break before third shift. Spend most of it drinking water. The company doesn't charge for water, but you heard a rumor they're considering it. The
Boiler duty means shoveling coal into a furnace that runs a giant tank of boiling vinegar. It stings in here. You try to work with your eyes closed, but Miss Vlass screams if you drop any coal on the floor. Or if you let the temperature get too low or too high, or just for no particular reason. At least you're used to the smell of boiling vinegar. In fact, you can't smell anything anymore. 190 degrees, idiot. Not 189. Not 191. What you think we pay you for? You don't really miss your sense of smell. Or not coughing all the time. You don't really want anything anymore. Except to die. With a gasp, you finally snap out of the horrible hallucination or possession or whatever the hell that was. Jeez, you can still feel the sting of vinegar vapor in your eyes. Enter the factory. Okay. Smells like gherkins, sweet pickles, garlic dill pickles, bread and butter pickles, cornicons, half sour pickets, dill pickles. Okej. Ska jag komma ihåg allt det här jag satt och läste innan med dem nu? Här var någon kille. You approach, can't sleep until it's right. You're right, a partner. Can't sleep. Okay. Shoot shunts are to be operated by qualified personnel only. Doser panikbokade Last of Us 2 igår. Kom i februari. Ettan i himlarna bra. Jag har inte spelat det. The indicator is pointing to 13, 5, 15. Jaha. Chunk. Vad händer nu då? 15. Men de har slåss mot den här killarna. Ett spöke och 4 arga gurkor. Ja. Beefcake. Vad har vi för något här nu då? Cucumber. Ja. Väldigt bra story. Sen nu är de här inte skelett så vi kan inte såga dem. Då får vi skjuta istället. Last of Us. Kommer inte ihåg. Jag har nog inte spelat det alls, tror jag. Då har jag nog kommit ihåg det. Kommer i februari, det är ju ett tag kvar. Måste man panikboka redan nu? Eller tar det snabbt slut? Eller var det någon Collector's Edition du gick för? Man brukar ju ta slut. Så där har vi spöat upp 4 gurkor. Pile of bones and cucumbers. Probably 40% bones and 6% cucumbers if you had to guess. Etched into the skin of one of the cucumbers you see the phrase all the same, all the same, all the same. Okej, så vi ska sätta alla de här på samma då. Eller? Då ska den här upp till 15. Nej, är det ett sånt här pussel? 10, 12, 11... 12, 11, 10, 12, 10. Jag hatar sånt här. Vad är poängen? Tio, 11, 12. Stora edition. Jag har panikbokat Collector's Edition på Doom Eternal, men det... Så jag vet hur det känns liksom.
men... Ja, 12, 11. Jag trodde inte de skulle sitta ihop och vara så här tråkiga. Det här kommer inte funka. Den hoppar ju upp 2 steg varje gång. Så 12, 14. Den hoppar upp 2 steg. 9, 12, 11. 11, 12, 10. 12, 11, 10. Ja. Men det var för att jag var tvungen att ha den där hjälmen som var i lådan. Elva, 12, 10. 12, 11. Men fan. Allting kommer flytta på sig när 11, 10, 12. Det är från 11, 12, 10. Och det resetar inte heller, vet du. November någon gång. 22 november tror jag. Kan det vara. 10, 11, 12. Det kommer att bli så bra. Hoppas jag. Det senaste Doom var bra i alla fall. Aldrig spelat ett Doom. What the fuck? Factory activation. Something in the machinery must not be set up. Okay. Då bara sätta igång mingert. Börja med 2. Bryr mig inte om kommande spel. Bryr mig när de släpps istället. Ja, funkar också. Det är väldigt få spel jag bryr mig om så här i förtid. Men just Doom är ju en av mina absoluta favoritserier. Så det bryr jag mig om. Add some coal. Heats up by 2 degrees. 95. Vad var det de sa i början? 190. 192. Nej, jag vet inte. It's not right. It's not right. All wrong. Säger samma sak. Slå ihjäl dem då. Mer gurkor. Mer gurkor. Alldeles för... Nej, jag kanske ska vara i bild också. Nej, det går inte. Ja. Slår vi ihjäl en gurka då. Kungsmässan. Nej. Stench damage. Köpcentrum. Coolt. Stort. Antagligen stort. Det låter stort. Kungsmässan. Då måste det vara stort om kungen har namngett det. Vi är nog lite överlevlade för gurkorna gör ingen skada alls här. Ingenting gör typ mycket skada på mig än.
in är vi. Cursed Pants. Spooky Resistance. Rest in peace, poor guy. 190, okej. Då var jag inte helt långt ifrån. Heter nog bara Kungsmässan för att det ligger i Kungsbacka. Det har ingenting med kungen att göra. Elva grader. Oj. Så vi har in mycket mer kvar. 50. Hur mycket ökar det med en då? 54. Ganska stort och nu bygger de ute. Det är som GKs jullare då. 87. Aha. 172. 182. 187 måste vi ta ut lite. 177. Populärt ställe. Vunnit många priser som bästa köpcentrum. Mycket bättre fick Frank och Faces att byta typsnittet i chatten till Helvetica och size 13. Jag vet inte ens vad det nya typsnittet heter, men det funkar bra i mina ögon. Tjänare grus. Hur är läget? 162, i med lite kol. 166, i med lite kol. 70, 180, 2 gånger till då. Så, där är den 190. Perfekt. Då är det rummet klart. Salt, gotta salt. Ja, vi spelar upp honom så får vi tipset. Mer gurkor. Robert. Är det det tipsnittet heter nu? Aldrig hört talas om. Vi kunde ha haft webdings eller något papyrus eller något coolt istället. Slår vi ihjäl gurkan. Vad hittar grus på då? Här är det bra. Skjut för helvete. Tack. Inte ändra på något på laptopen, det ser allt bra ut. Det såg inte alls bra ut på min main monitor. Då är det bara att ändra tills man är nöjd. Kasta salt på mig. Vad är det för stil? Skjut gurkorna. Spökgurkor. Ghostly floating cucumber. Dricker java på jobbet. Nice. Själv har jag helg nu. Jag är ledig imorgon. Så jag behöver inte vara på något jobb förrän på måndag igen. Ta lite långhelg. Gött mos, ja. Kan man sitta och streama lite längre med tills man blir för trött. Salt crusted 976. Okej. Okay. Det här var ett lätt puss här. Så, behöver jag göra något här nu då? Nej. Och så var det den här skitgrejen. Mario Kart och Bash. Jag har fixat en Switch, ja. Ja, de släppte Mario Kart på telefonen nu med. Fick jag ett mail om från Nintendo. Fan, jag hatar det här. Kan jag inte bara lösa det någon gång? Kast internet på jobbet. Du är välkommen tillbaka, grus. Jag trycker 1000 gånger på den då. 2 gånger på den. 2 gånger på den. Vad händer då? 10, 9, 14. Det blir ju inte bra någonstans. Men det kan ju inte vara på 11. Varför är det alltid en som hamnar på 11?
för att den hoppar ett steg neråt när man trycker på en annan. Elva, 10, 12. Så om vi hoppar över den här så går den upp till 12. Den andra går ner till 11 och den andra går ner. Det blir ju fel. 11, 12. Så när jag trycker på den här då så går den upp till 12 för den går upp 2 steg. Den här går ner till 11 och den här går ner till 10. Så upp den här först. 13, 11, 9. 10, 11. Då går den ner till 10 och den till 12. Det hjälper ju inte ett skit. Alla ska vara på samma siffra bara. Alla ska vara på samma 11, 11, 11 eller 7, 7, 7 eller något. Jag fattar ingenting. 11, 10, 12. När jag drar spaken så hoppar den upp 2 steg och de andra går ner 1 steg. Ska komma ratt med pedaler till Mario Kart. Fan i helvete håller de på med? Nintendo, för skärp er. Jag minns på den gamla goda tiden när det var en dosa med 4 knappar på och inte så här hoppa runt och usch. Det är inte ratt. Och är det inte lite overkill till Mario Kart? Så om man kör de här Le Mans och de här riktiga, höll jag på att säga, racingspelen, och jag förstår det, men till Mario Kart. Är det kul? Det kanske är kul. Aldrig provat, det känns bara overkill. I min värld alltså. Det kan inte bli lättare om man sätter ner någon i botten. Ja, kanske. Tio, 12, 11. 10, 12, 11, 12, 11, 9. 12, 11, 9. Det är så. Och så gör man så här. Vad är vi på då? 12, 10, 11. 10, då går den upp till 12. Hade rätt att betala till PlayStation 2 när jag spelade Need for Speed. Visste inte ens att det fanns till PlayStation 2. Jag vet inte ens vilken siffra jag siktar på liksom. Lyckades jag nu? 12, 11, 10. Tolv, 10. 12, 10. Kebab. Lösgodis. Mario Kart. Det var något med siffror vi höll på med här, va? Funderar på en ratt till PC:n. Så ska man ha en bra så får man lägga 2000 plus. Hur svetsa ihop igen på jobbet. Kollade du upp pusslet utan att ge mig lösningen? Vad är det här för fasoner? 12. 10. 12 och den ner till 10. Kör på. Det här är det tråkigaste i spel jag vet med så här pusseleländen.
Jag gillar pussel överlag, men just såna här är inte... Det är för mycket matematik inblandat. Jag vill pussla genom att lägga saker på rätt ställe och hitta saker och fixa saker och sånt. Inte... Spela fan inte spel för att sitta och räkna. Det gjorde jag när jag gick i skolan. Dra en till botten. 11, 11, 11. Okej? Men det går inte att dra dem till botten, utan de går i topp liksom. Och de andra upp till typ 16. Okej. Då har vi en på 22. Och det är en som är nere i botten. 16. Du ser. Vad är vi på nu? 13 och 19. 15, 17. Vad är det? 18, 14. Då får de till 1, 16, 16 så är det klart. Okej. Då har vi den på 1. Den på 22. 14. 15. 17. Nu är de på 1, 16, 16. Korrekt, 1, 16, 16. För då behöver du bara den vänstra 5 gånger så kan 5. Smidigt. 1, 2, 3, 4, 5. 11, 11, 11. Tack Spyware. Kan vi dra den här då? Pull it. There's a deafening roar as the old machinery springs to life. After a while, a load of pickles is deposited in the receptacle of the left of the switch. This is the ghost of a pickle, brined in mystery and vinegar. Turns you into a spooky ghost, makes it difficult to damage. All that work for 3 pickles? No wonder this place went out of business. Ja, vad är skurkarna då? Commune with her spirit. You reach into Gretcher's grave with your mind. Oh no, you're late for a shift. Okej. Ja, nu är den. Okej, det var allt det här igen. Det var ganska meningslöst att trycka här då. The woods beyond the spruce probably take your chances here. Okej. Kanske inte var här de var då. Kanske inte var, nej. Då utforskar vi ett annat ställe då. Silver platter. Trade in. Care to see the wares? Visst. Wander in Sally's camp out. Fungicide bomb. Sound goes on your lapel. Muscle miscitality of Moxie. Den köper vi work boots. Vad har jag nu? AP. Då köper vi dem också. Nålar köper vi.
can kill a lot of goblins at once, but it takes a while. Det var boosts. Jag kan köpa en tvål till, det kan aldrig vara fel. Let's see, gear. Vi köpte work boots. Vi köpte en sån. Den var istället för vad? Varför är jag så knägalet dålig på sånt här? Vad gav den? Plus 1 i allt typ. Sen ger plus 2 i allt. Massor Mystic Moxie. Då är den bättre. Ja, sticker vi härifrån. Lazy A Dude Ranch. There's an old grave off the side of the trail. Or if not, then someone went and stuck a wooden cross in the ground for no reason. Dig it up! Fuck yeah, dig up the grave and find, well, pretty much what you expect. Yep. Needle in the haystack. Looks like somebody's been washing ferrets in this thing. Kick it open. Lasso? Disables target for 2 rounds. Looking nice. Okay. I'm selling herbal remedies. Care to buy? The kind that are gifted to us by Gaia without any interference by human hands. So, weeds, that's a derogatory term created by man, but yeah, basically. This little pile of random dried weeds folded up in sachets of paper. Garbage to storing garbage, essentially. Doesn't do anything. Tack. Schysst. Howdy man, what's happening? That's what I was wondering. Not much, man. We moved into this little patch of land to grow crops. But then we decided it's more natural just let Gaia grow whatever she wants, right? Uh-huh. Could you grow cow's bane? Whoa, no way, man. Sorry, that's like the only stuff we actually get rid of when it grows. It attracts cows to something fierce, man. You get more than like one stalk or whatever in the same place. Boom, cows all up in your biz, man. What if you had a fence to keep the cows out? Well, maybe, but it had to be a real serious fence, man. Like with barbs on it, like major fencing, man. Get at that. What's the take for it? Well, I'm thinking of trying a new style, man. Maybe like one of those hats with the army guys used to wear back in the days. Kind of an ironic statement. There's no fort over yonder. Swap if you can find one. Okay. No, jag har inte ens hunnit härifrån än. God damn it. Louis Lothrop. Why the long face? Basically because I'm stuck here farming with a couple of dummies who don't know how to farm a dang thing. So just let the weeds grow and call it natural. Sick of eating dandelions, I could scream. Why don't you leave? Haven't got any meat or any other prospects or anywhere to go. I mean, dandelions are terrible, but they're better than eating dirt. I headed west after graduating baking school. Fell in with these two because they talked a big game about natural gains. Fool that I was, I didn't realize they were all really interested in was getting silly and loco. We did not do any work. I'm not sure I know is baking. I don't know, something that's hiring a baker. Even unpaid would be better than this if it comes to a room and board. Okay. Tack för att du tittade in, Mingert. Och ha det gött. Okej, det var väl allt här då kanske. Kom vi aldrig dit? Humming Cave.
kollar vi sen nu. Det gjorde vi aldrig. Vi blev ju... What can I do for you? I have a menu. So I'm a silver plater. I play things with silver, you know. So you need something plated. What are my options? I could plate that hat you're wearing. People with silver hats gets more done. Add 1 to your maximum action points. It's your melee weapon. This will increase the damage of your equipped melee weapon by 3 or even more against creatures that are vulnerable to silver. Plate your pistol. Plate turnip för 5000 spänn. Min tunga. Kör vi på, det låter helt crazy. It's extremely painful. Silver tongue. The tongue is actually silver. Okay, plus 3 moxie. Immediately afterward you're asking for a complete refund and he gives it to you. Färdigvobbat för idag. Ja, det är jättejobbigt när man ska spela på förmiddagen. Då är det inte så många live, men då är man ju oftast på jobbet så. Okej. Hur mycket pengar har vi då? Nej. Det syns inte. PvP:n börjar rejält nu runt 30. Jag flyr hem emot en massa andra människor i mitt spel. Vad finns det? Nej, kan vi inte... Need something plated. Plate the turnip. It was a strange choice to silver plate this, but it's definitely one of the 4 shiniest turnips you've ever seen. And it's balanced such that you can wear it on your head. Det blev ju en bra hatt ju. Nice. Den jag har nu ger ju bara plus 2. Den här ger plus 3. Nu har vi en silverplädad grönsak på skallen. Hatet flödar precis som förr. For the horde. Loktarogar. Spelar ju PvP-ram. Usch. Jag kör på PvE så jag får vara i fred. Coolt, nu har vi en grönsak på huvudet. Humming cave. Let's go. There's a crate on the road which is not a crate's natural habitat. Poor lost crate. Ja, fick lite käk. Jag tror inte jag hade orkat spela på en PvP-server. Hade de gankat mig en gång när jag håller på med en quest så hade jag blivit förbannad och bara stängt av. Jag vill PvP när jag vill PvP, inte när någon annan vill det. Sen är jag trött på hela den där skiten med inbördeskrig i WoW-storyn hela tiden. Varannan expansion är ju bara, nu börjar de bråka igen. Kan vi komma på något nytt någon gång? Det känns som att jag sitter och gnäller väldigt mycket, men okej. Humming cave. Whoa. A snake isn't gonna let you pass without a struggle. A struggle it is! Bra, kanske vi kan flå ormjäveln sen och så har vi... Så vi kan sätta på hatten så vi kan göra den ännu bättre. Man fick ju sådana ormar innan i alla fall. Beefcake! 51, han dör inte, nej. Men nästan.
Satt lite tidigare idag och funderade på om man skulle prova Elder Scrolls online igen. Se om det har kommit någonstans i utvecklingen. Snake Spleen. Tack. Sets an enemy on fire. Ja, och vi fick en sån spell damage. Det vill jag ju inte ha. Might be able to push this over. Jaha, då hade vi sluppit slåss mot ormen. Timingen. Jag gjorde just min dagliga inloggning i Elder Scrolls. Okej. Okay. Oh, what is that thing? So some Stargate. What in the world? Kan man undra. This looks dangerous. The monolith is dark. Weird device. You got strange stone arrow. Shot through with the channels of smooth black glass. Jag kommer inte ihåg vad jag spelade när jag spelade Elder Scrolls. Jaha, vad skulle jag med den där då? Vad händer här då? Ingenting. Bakom stenarna kanske. Huge cave-in. Okej. Okay. Ja, vi slår ihjäl en orm och hittar någon skum pryl. Står still, let's go. Det är bara cirkusen och fortet kvar där. Okej, fortet. The Professor's House. Ja, det kan vi göra. Ända där nere. Okej. Blommor som vi inte kan plocka. The Professor's House. Toalett. Flush it. 1 XP. För att spola i toaletten. Basic and inside out microscope. The microscopic mites that lives in your eyelashes seems to be getting along just fine. These books are so boring, it's a wonder the shelf isn't full of holes. Nej, inte ut. A map annotated with circles and lines. Där kanske vi behöver den konstiga grejen där. The dresser contains 10 instances of the exact same shirt and 20 identical socks. What? Oh, I didn't notice you come in. I'm not used to visitors, but folks call me the professor. Something I can do for you. I found this bleeping gizmo. Well, it'll be. It certainly led you to the right place, young man. This is El Vibrato technology, and I am happen to be as much an expert as anyone alive today. El what now? El Vibrato. They were an ancient race that lived here long before humans. Well, they mostly lived underground, so they might still be living as far as I know. Never seen a peep of an actual person though. Just the machines they left behind. Were they space aliens? Chef Nightbot. Could be aliens, or genius pre-humans, or an entirely different terrestrial evolutionary line. At this stage of investigation, it's impossible to say. Isn't it exciting? Hur går det med Sims då? Har du byggt något kul? Nej, du loggar ju in på Elder Scrolls, ja. Förlåt. As I suspected, this is one of the transponders. It detects other El Vibrato technology and homes in, you see. That's why it led you here. I got a thing I've been trying to repair. There you go. Good as new. Just swipe up or down to turn it on or off. Swipe? I gotta warn you, this device will lead you to an abandoned El Vibrato technology, but it might also attract unwanted attention from El Vibrato technology. You'll see what I mean, just be careful. Now that I think about it, you're right with the perfect time. In order to get anywhere further with more research, I need more samples of tech. Searching for it eats up all the time.
But searching for it eats up all the time I could be used to research it. Right. You're the adventurous type. Bring me back whatever device you find, and if we can get them up and running, that'll benefit both of us. First priority will be to get my keystone fabricator running, and I'll lock the doors and things with these little stone alloy blocks. So if we can make our own, that'll open a lot of doors for us, literally and figuratively. As far as the priceless ancient technology goes, bring me about 5 handfuls of scrap. Okay. Har vi scrap? Consumables, other stuff. Bones. Human ashes. Antagligen inte då. Det så går fort, gör sånt under laddskärmar i andra spel. Hoppar bara in och tar min belöning, loggar ut igen. Ja, vad får man för belöning då om man inte har något medlemskap eller vad det heter? Men du kanske har så här medlemskap. Fort All Dead har vi inte varit här. Nope. Any ideas? Poison them somehow. We try to fight an armor skeletons or find a way to slip something to the food supply. Okay. Potions, loot crates, minipets, outfits, väl okej. Okay. Jag tror inte de hade så mycket av rescue mission, okej. Okay. Hur förgiftar jag deras mat då? There's no flag. Varför får jag inte slåss mot dem då? Fan, man kunde gå förbi då. Daily rewards were added to update 18. The first time you log in each day you receive rewards. Gold points, crates, collectibles, pets, mounts. Ooh. Nice. Kanske man skulle ge det ett försök. Det har kommit några expansioner också. Elsevier och okay. Privy. Ja, det är samma rum. Messhall. Här ska vi in då. The lock såklart. Skeleton bones. Loose teeth. Needles. Yes, yes, yes. Chemical bullets. Poisons an enemy. Chemical bullets. Artillery saber. Pistol attack damage plus. Huh. Why? Kitchen. Shuttle with skeleton armor's food supply. Examine it. Pick up a can at random and read the label. Mushy dirt. Oiled crickets. Pressed brains. Dehydrated brains. Pressed blood. Sugar dandruff. Pressed slugs. Cured ants. Sugar grubs. Sprinkle the waste all over the food. They should be dead tomorrow. Guild Wars 2 får man också logga in rewards, men det spelar ingen roll hur många dagar det går mellan inloggningarna. Okej. Okay. Det är ju nice. Ska vi bara ut härifrån då?
Cryptic note about ley lines. Also an even-looking leather-bound tome. Intermediate next mix. It seems to have been written by one of the necromancer's cultists. He and several others were reanimating the dead soldiers, on the theory that the best undead army would be a literal undead army. The hitch in the plan came when they raised the officers who decided they weren't going to take orders from a bunch of weirdo civilians. The last entry suggests the author and his cohorts were planning on abandoning their station and reporting back to the necromancer, but the entry ends abruptly in the middle of a sentence. There's no name. Där finns det pepperoni vi inte kan plocka. The mass grave is absolutely teeming with those skeletal riflemen. They don't seem to be interested in getting out, but you could definitely jump in there if you were interested for a fight. Men jag vill slåss, då går man upp i level ju. Usch, it's on like Donkey Kong. Jupp. Men när man missar saker så går man inte logga in varje dag under en månad. Okej, det är så här. Så gråas den sista rutan ut, ja precis. Och du kan inte längre nå den. Och så börjar nästa reward track och när nästa månad börjar dag 14 och 21 så kan jag missa någon från ut. Ja, men det är bra att de inte har allt på typ dag 31 då. Bonesaw! Vad ska jag göra nu då, Mattsson? Nu när du har vobbat färdigt. Bra valuta, alliance points och rena guldsäckar. Kan man få smutsiga guldsäckar också? Ska en item. Så du blir ju rik fort om du loggar in varje dag, men du missar inget unikt. Nice. Kanske installera den sen. Surfa runt lite. Okej. Okay. Det var fler skelett här i. Chilla in fredagen. Är det här också så här grindställe då kanske? Det finns säkert skitiga pengapungar att lota från banditerna ute i världen. Det är det nog där. Alice picks up a bone. Det betyder att hon får XP också. Så här kan man levela upp henne med då. Nice. Nu blir det 3. Okej, så det kommer då vara 3 framöver nu då kanske. Såga. Det är ju rätt lätt att grinda här om hon har en attack som garanterat dödar dem. Do it! Patrol camp. En gång till. De har 4 nu. De är 4 nu. De blir fler. De blir bara fler och fler. Ska vi se. De gör 0 skada också. Det är ju bra. Skjut. Kan jag slå ihjäl honom nu då? Ja. En gång till. Alice has become stronger. Nice. En fight till så går vi upp i level. Är det kaptenen? Beefcake. Så hur mycket skada är det? 47. Ingen har så mycket liv, nej. Då såg jag kaptenen och han ser jobbig ut. Det var ingen kapten, det var en kavallerist.
De bara missar hela tiden. Det är ju kanon. Nice. Ja, nu kan vi väl sluta hålla på med dem. Komma tillbaks imorgon, sa de. Då måste vi alltså åka och sova. Kan vi kolla vad som finns här då så länge. Rescue mission. Gin blossoms. Chaos attack. But my faith will better served by running this place. It's a clinic just in a church. Sell medical supplies. Blood building tonic. Broken leg pills. Broken leg pills, okay. I've been experimenting with the healing properties of a purple grass that grows near here, but I've run out. Grows near a cave that makes a humming sound. Okej, det vet jag var det är någonstans. Git. Purple grass. Behöver jag mer än en kanske? Kväll. Yup. Can I buy some medical supplies? Har du någon mer quest där? Nej. Okej, nice. Då sticker vi tillbaka till stan och sover en natt och så går vi tillbaka till skeletten sen. Nu har vi nog utforskat färdigt här snart, känns det som. Run away. Börjar se fullt ut. You go to sleep. Första gången vi sover, tror jag. You dream that you're shopping for bells with a pale giant while fleeing from a wedding cake. Somehow you slip sideways onto a crown. You wake up screaming. And hungry. And sober. Day 2. Okej, han får ju mycket gjort på en då. Insult yourself. Det gjorde det 6. Då kan vi göra det en gång till. Plus 9 i allt. Nu är vi jättearga. Ska vi checka lite buffs också. Armor 5, Moxie 3. Muscle 3, range damage, muscle. Gurka måste ju vara bra. Spell damage. Den måste vara bra för den ger plus i allt. Muscle. Bara 1. Hit points. Melee damage. Tar den med. Så. Tror inte vi kan ha fler, va? Jo, det kunde vi fan. Då tar vi en till. Vad var det sista här? Tainted milk. Usch. Mycket plus, men inte i stats jag använder. Vi tar den då. Mer hitpoints är aldrig fel. Stänger vi menyn. Tillbaka upp till slottet. Eller fortet, inte slottet. Viss skillnad. It worked. There's not a single skeleton left alive. I didn't know skeletons eat, and I didn't know they crap, but I guess you learn something new every day. That's 2 things, so you're ahead of the game. Okay.
Skulle vi hämta något här då? Eller skulle vi bara ha ihjäl dem? Kommer inte ihåg. Roasted termites in seltzer. Sugared bat guano. Nice. Låter ju ätbart. Ja, just det, nu hade vi lite så här resistance och grejer. Då kan vi gå tillbaks till han hippien eller vad vi ska kalla det. Vart var det var någonstans? Där. Han vill ju ha en sån hatt. Okej, strange headsack plus 4 i muskel. Ja, det var inte bättre än den jag hade. Okej, vad gör vi nu då? Cirkusen har vi inte varit på. Come across a goblin marching around in the woods. Probably because its boots are taller than the typical goblin boots. If these boots are so tall, they must be half stuffed with socks. What you doing in this place? You mean your stomping grounds? Attack the goblin. Talk to it. Your boots, which are very tall, I am seeing. Yes, tall boots to having, so also tall am I. That's cool, but they're uncomfortable seeming, very. I have no sensation in my feet now, so this is fine. Established dominance. You think you're tall, huh? Well, the tall one here is me. Incorrect. Observing how tall I am. And yet, me, the taller one, is being. No. Yes, it is. Very well, I conceding. You are the taller. Yes, very surprise. Guffin increases your nothing by 0 for the rest of the day. Tack. Looks like you found the circus with those clowns we're talking about. Ugh, a circus, that's like clown hive. Fortunately, it's not a very big circus. There probably aren't many clowns. Certainly not enough for an army or invasion force or anything. Still, since it turns out demonic clowns are a real thing, any number of them could be real trouble. You walk up as nonchalantly as possible so the clown manning... Clowning? The ticket booth won't suspect you know his horrible secret. Okay. Blir det demonclowner igen? As you approach, the clown puts on the basically cheerful facial expression that retail employees use when the last thing they want to deal with is a customer, but they're not allowed to say so. Welcome to Barnaby Bob's perfectly normal traveling circus sideshow. Sir, how can I help you? I'd like to see the circus. I'd like to run away with the circus. Well, you come to the right place then. But if you want to go inside, you'll need a ticket. What? How? Oh, well, great. Good for you, sir. I'll just take that and stamp your hand for re-entry. There we go. Enjoy the show. What about my partner? Partner get in free. Okay. You walk into the circus. Actually, I guess it's more of a carnival, but let's not split hairs. As nonchalantly as possible. There's a bunch of clowns around, working at the booths and so on. More clowns than customers, so which there don't seem to be more than a dozen, which is good. In that it means the clowns can't disappear you as easily if they figure out what you know. But on the other hand, if things go wrong, there's innocent bystanders might get caught in the crossfire. Condemned until further notice. We encourage anyone suffering from horse bites to consult a doctor. Okay. Red Hot, called the clown behind this food stand. Red Hot, footlongs, 2 kinds of mustard. There's also a small sign that says lost and found.
much? What are they made of? Are they actually a foot long? 250 meat with a choice of condiments. Got a clown sausage. Okay. What do you mean? They're pork. What else do you make a sausage out of? Only have a vegetarian option. Mister, this is a carnivore, not a herbivore. You've been saving that one up, haven't you? For years. I was gonna stop you right there, seeing as there's ladies and children present. Lost and found. Oh, well, nothing. What, just figured to see if I had anything you liked? Gotta pick one or the other. Okay. Cold drinks. Root beer, ginger beer, and sarsaparilla. How about cola? Nope. Black cherry? Nope. Grape? Nope. Key lime? Nope. Strawberry? Nope. Vanilla? Nope. Cream soda? Nope. If you're asking if we have a wagon dedicated to brewing and boiling 3 different kinds of sodas in a traveling carnival, no. How much? 205. Okay, köplämna testa. Root beer. Okay. Cotton candy. Contrary, it's just invented confectionery delight. So it's not actually made of cotton? Nej, tydligen inte det. Speed by 3. Talk to the clown. Toy balloons. It's red. Reads more of a carnival. Haven't decided yet. That's why we set down somewhere a bit more rural. Keep things relatively quiet while we scout around, get the lay of the land. Northwest-ish. Nu börjar jag bli trött. Who's this Barnaby Bob guy? Showman. I'm surprised you weren't ever living around here. Got an eye like a hawk and a real whiz with those knives. Traditional. Well, what do you call them? Rodeos. Stopped being put on. The rodeo clowns took other jobs. Okej. Jag tror vi kör färdigt det här och så ska jag sluta så här. Main stage. Test your aim. Test your mind. Kid here. Lost my lucky bottle cap. Shiny steel and it's on a little chain. Weren't you on the other side of the midway? Nope, that's the other balloon guy. Good, thanks. Take a closer look. You think I got a good arm? It's a game. What's the game? Just ring it. Take the big mallet here. Hit the lever under the bell. Ring the bell and you win. Okay, give it a shot. Good luck. Hit it extremely hard. Vi hade 30 muscles, huh? That's some genuine muscle you got on you, fella. Circus show ticket. Nice. What's the game? Guessing game. Standard deck of cards. Show you the faces and turn it back. Okej. Jag är nog för trött för det här, men... Jaha. Give it your all.
Vi hade visst mycket sånt i Mystic också. Och fan, Mysticality och spell damage. Nej tack. What I have is a game for sharp eyes and quick reflexes. Got a bunch of thick-skinned, underinflated balloons. For 10 meats alone, your cheap, inaccurate pistol and a pile of badly made ammunition, and your goal is to pop as many of those as you can. That's an unusually honest-sounding description. Okay. Shoot like a jaguar. Large plush cat. Neat. Jag fick ingen som gav plus i muscle då. That muscly clown doesn't seem to want you to go in here. Later. Okay, fine. Talk to him. Can I interest you in the wonders and mysterious delights of the sideshow? Secrets, mysteries, things too weird and disturbing to be witnessed by the light of day. How much does it cost? For you, 300 meat. For everyone else, 300 meat. Men jag har ju en biljett. Men kanske inte är i alls här då. Enter the tent. Okej då. The sideshow tent is fairly large and packed with weird things to look at, like all good sideshows are. A few lanterns are hanging from the ceiling, casting flickering shadows around, make everything look even more eerie. The clown is hanging out in here, presumably to keep an eye on the exhibits. Come on in, take your time, have a good look around. Just remember, no touching. There's a lady here with her head sticking out of a hole in a metal box. Enjoying the carnival? Can I ask you a question? Why are you in a box? Nice to meet you, I'm Janet. So, why are you in a box? That's a rather personal question, right? Sure, I want to see inside. Janet whistles the signal to the clown and he moses over. He unlocks the door on the front of the box, throws it open. Inside, instead of Janet's body, you see a tangled, complicated assortment of glass tubes and pipes, ticking clockwork gears and pumps, liquids of various colors. A large bell near the top inflates. It's amazing! Well, I'll take that as a compliment. Certainly educational, I imagine. The larger tank on the left is my stomach, if you'd like to see what I had for lunch today. Got a perk, anatomical learning. Huh. Plus 3 attack damage. Good luck. Need addressed. Delighted to meet you. What's your deal? How forthright of you, of course. It is only natural to wonder. His back is the same as his front, that is, his suit's been tailored with 2 front sides, and he has another face on the back of his head, with his hair cut and parted appropriately. Ta-da! His knees and joints cracks and pop loudly as they reverse themselves. What in the... Siamese twins? 2 minds in one body with 2 faces? That doesn't make any sense at all. Took some getting used to, that much is quite certain. Your knees must be a wreck. Surgery was necessary to permit them to bend in both directions. Sounds worse than it feels, I assure you. Were you born like this? Talk to you later. Even for a circus freak, she ties his head in one enormous eyeball. Can you talk?
You move a little to the side and lean over the rope to get a closer look at the guy. He basically just what he seems to be at first. A guy with a giant eyeball for a head. Bygger källare att ha mina ungar i, by the way. Kan man ju tolka på två sätt. Men ja, hoppas det blir bra. First in an old lump at the, well, what you would call the base of his skull if he had one. Sort of crumpled fleshy mass the size of a fist. With a squint and some imagination, it almost looks like crushed and shriveled vestigial remains of a human head. Second thing you notice is that his ankles are locked to the legs of his stool, and the legs of the stool are bolted to the floor. Okay. Real weird looking things. You lean in a little closer to inspect the jars. They mostly contain malformed or mutated animals pickled in formaldehyde. A three-headed kitten, some kind of ferret or weasel with 8 legs, a twisted Möbius loop of snake without a head or tail. Weird crazy stuff. One shelf seems devoted to huge gross pale grubs, like fat featureless white worms the size of sweet potato. The one on the end is larger than the others, and has a shiny black eyes. Someone has painted its face in an apparent parody of clown makeup. The black eyes flash red as the thing suddenly thrashes in its jar, spinning to face you and stretching its mouth open, revealing rows of yellow shark teeth. You stumble back with a cry of shock. I got you pretty good there, buddy. It ain't a real critter, it's made of rubber and clay and doll parts and such. Got an electromagnet under the shelf to move it with. Should've seen your face, about jumped right out of your boots. Collection of eggs. Several shelves full of white eggs, each one painted with a unique pattern of colorful shapes. A placard pinned to one of the shelves says, "Clown eggs. In the circus community, it's traditional for each clown to paint their chosen makeup pattern onto an eggshell. These clown eggs are archived for future references to ensure that no one chooses a pattern that has already been used. Considered extremely taboo to wear another clown's face. These must be the eggs for the clowns that work in the circus. You recognize a few of them, like the clown here in the sideshow and the ticket seller out front. Say, wait a minute. There's the egg for that balloon-selling clown. Didn't he tell you another guy wearing the same makeup? According to this scene, it's unlikely." Howdy, welcome to the sideshow. While down to the left we have a collection of spooky warped mirrors, exhibit of clown eggs and pickled punks. Further down the right is Freak Show. Feel free to explore about these people. You mean the freaks? Ain't they a scream? The one with the giant eyeball is my favorite. Since that eye guy can't talk though, you can ask me about him if you want. You mean wink? Huh? Nope, no eyelids. Tjena Fletcher! Det går bra. Vi är i en cirkustält. I gotta toss a bucket of water over him once in a while so he don't get too dry. Excuse me for a minute. Okay, inget kul där. Your reflection in the mirror is short and squashed looking, folded up like an accordion. Back and forth in front of the mirror, body stretched out and thin. Clown makeup, bloodshot eye stares back at you from a pasty white face painted with an odd pattern of red triangles. Since the clown's distracted, you take the opportunity to get a closer look at the eggs. You notice two things about them. First,
They're too large to be chicken eggs. You have no idea what kind of eggs they are. Secondly, they've all been broken and they've been meticulously glued back together. Almost looks like they've been reassembled after something hatched out of them. Quickly step back as a clown guard returns. He gives you a fair amount of side eye, but doesn't say anything. Okay, ask a question. People, you can tell me about them. Much, I'm afraid to be honest. Joined us about a year ago. Where did he come from? No idea. You think a fellow looking like that, you read about him in the papers, right? Was he locked to the chair? You just that did you? A real shame that his fella's a bit unpredictable. Has a violent spell once in a while. Don't you worry, I'm keeping an eye on him. Okej. Ska det hända något annat kul här eller? Okej. Nej. That's right, the other balloons are. Except I looked at the clown eggs in display on the sideshow. There's only one egg with that pattern, and it's supposedly taboo for a clown to use another clown's makeup. You're real sharp. Better watch out so you don't cut yourself. So what's the deal? Right, they're just me. I walk around the Midway and sell balloons at both ends. People ask, I like to have a little fun with them. So you're not actually following me around? Why would I need to do that? You aren't dangerous or anything, right? Right. Traveling plans. Inget nytt här va? Nej. Okej. Den har vi gjort, den har vi gjort, den har vi gjort. Där får vi inte gå in. Här är det ingenting. Okej. Här. Spännande värre. Okej. Ja, men då ska vi fixa lite med säljspel istället för att simma. Låter nice. Jag är fortfarande nyfiken på vad det är för något. Alla skitspel så att de är rätt fodral i alla fall. Det låter som en bra början. Scared settlers trying to pack their wagon. Help them pack. Coolt. Så, då har spelet sparat nu alltså. Kanon. Ska vi se. Då ska jag ta och lägga ner här. Sneak peek hos Meli. Det får vi ta och kolla in när jag har stängt av här. Sen är jag ju ledig imorgon. Kanske jag kan streama lite någon gång under dagen. Ex-sambon ska komma och hämta sina grejer. Så jag vet inte när bara. Jag vet inte när hon kommer. Jag vet inte när jag kan streama. Men antagligen på kvällen i alla fall. Om inte det blir något med kompisarna på. Så vi får se. Vi får se om det blir något imorgon. Kanske blir för mycket att hålla ordning på. Men nu ska vi stänga av här, förstår ni. Så får ni ha det så bra. Så får vi hörs och ses nästa gång. Så vi ser, var är alla mina grejer? Där är de. Så jag säger tack så mycket och godnatt.